Då kör vi igång. Välkomna till Tech60, det är nytt år. Vi har samma tema fortfarande. Tech60 kommer alltid leva kvar var 14 dag. Onsdagar, jämna veckonummer. Vi har uppdaterat oss lite med en fräsch blogg. Ni har ju sett lite tidigare att bloggen har funnits en stund. Vi har ytterligare uppdaterat den lite med möjligheter till kommentarer. Och framförallt koppling till ett Twitter-konto på just Tech60-nyheterna. Vi tänkte gå igenom lite vad vi har för planer för detta året. Istället för att starta direkt med innehållet så tar jag vad vi har för planer. Och förra året måste jag säga att det var jättekul. Tech60 blev en riktig hit för oss internt att förmedla ut information och för er att vara med på och få bra info. Detta år så kommer vi fortsätta bygga på det här och bygga vidare på själva temat Tech60. Och som sagt, jämna onsdagar klockan 14, inspelat. Och framförallt, vi har fått mer tid här nu att ta hand om inspelningen efteråt så att det inte ska halka efter allt för länge. Så att inspelningen ska verkligen komma ut fort. Vi har två nya segment i Tech60 som vi vill börja med igen den här veckan faktiskt. Och det är dels ett segment där vi ska ta fram någon liksom highlight från vårt powerpack. Och det är en sektion där vi ska ta upp lite IT-nyheter som har skett under veckan. Eller veckorna som har varit sedan föregående Tech60. Och IT-nyheter är väldigt brett, men vad vi menar med IT-nyheter här är ju att sånt som är relaterat till er som kan påverka er drift och hur ni kan förbättra saker med de nyheterna jag kan säga. Exempelvis, jag kommer ta upp den här veckan, har ju Adobe Reader släppt en ny version igår kväll till exempel, så kom 10.1.2. Bra! All information också att vad det gäller nyhetsflödet kommer att leva kvar med e-mail. Vi kör den här Tech60-e-mailen självklart, men mycket av informationen vi skickar där länkas direkt till bloggen. Så bloggen blir den naturliga delen att liksom samla information på. Blogg och Twitter-feed är ju att rekommendera. Vi har både RSS-feed RSS-feed i bloggen som ni kan prenumerera på, men ni kan också bara prenumerera på Twitter-feed så får ni allting från bloggen också. Perfekt. Då kör vi igång. Vi börjar lätt med övervakning. Tänkte faktiskt gå igenom hur själva övervakningen är uppbyggd. Och för er som inte har jobbat mycket med övervakning så är det perfekt. För er som har jobbat med det kanske det här är gammal skåpmat, vad vet jag. Men det är bra att repetera de här grundfunktionerna kan jag säga till och från så att man vet vad man har i produkten. Så, då kör vi. Övervakning kan jag säga är indelat i ett antal olika små komponenter. Vi har agentens beteende, det är en typ av övervakning. Hur agenten, om det är online eller vad som har hänt med olika typer av states i agenten. Vi har counters i Windows-miljö, så har vi counters, services, processes, även eventloggar. Och vi har möjligheten att köra SNMP såklart, och vi har även den här log-parse-funktionen i övervakningen. Jag hinner inte gå igenom allt idag. Jag kommer gå igenom valda delar här som jag har gjort på ett litet block. Framförallt att jag börjar med att säga att det vi tittar på här nu under tiden vi kör finns. Man kan klicka och sätta i de här olika typerna av värdena i monitordelen. Men jag måste lägga till också att givetvis så finns de funktionerna även att sätta i policies. Så att allt vi gör nu i monitordelen finns även i policies. Så ni vet om. Så ni kan sätta exempelvis det jag kommer gå igenom först nu. Alerting rakt av i policies. Bra.
Ja, vi börjar med alerts faktiskt. Alerts är en samlingslista på saker som man kan sätta på agentnivå. Larm på exempelvis om agenten inte har checkat in. Man kan sätta larm på om hårdvara förändrats, om mjukvara förändrats och liknande sådana saker. Så att om ni går till monitor och alert så ser ni under Select Alert Function Summary så har vi en samlingslista på samtliga typer av alerts man kan sätta. Och jag tänkte faktiskt gå igenom ett par stycken här så ni ser vad nyttan är med dessa. Vi börjar med Agent Status. Vi är Monitor, Alerts, Agent Status. Här har vi möjligheten att sätta en tolerans för hur lång tid agenten får vara offline innan den ska sätta upp ett larm eller skapa en ticket eller e-mail till någon, kanske till och med skjuta igång ett skript. Så här kan jag sätta exempelvis på mina servrar här att jag tolererar inte att agenten är offline mer än 2 minuter. Och jag får ett larm om maskinen inte är online. Det kan vara att det är ett internetavbrott. Det kan vara att det är ett avbrott i det interna nätverket, alltså en switch har gått sönder hos kunden. Det kan också vara att, ja, faktiskt servern är nere så att man har flera olika typer av orsaker till det här larmet. Jag väljer att larmet ska ombota sig självt när väl det har skett om låt oss säga en timme. Jag tolererar att larmet larmar en gång och inom en timme så botar larmet om igen. Det här går som en röd tråd i de olika övervakningsrutiner jag sätter upp här nu att inte ha så låg tolerans vad det gäller reboot utan eller förlåt rearm så att det inte man blir överöst med larm. Jag skulle gott väl kanske höja den här ytterligare en liten snäpp till, kanske till 3 timmar. Förlåt, 3 timmar. Så att man tolererar att den kan vara offline på ett larm 3 timmar och sen starta om med ny rutin, nytt larm, offline. Det är helt valfritt det här, men som sagt, försök fokusera på att inte få för många larm om samma sak. Det är väl. Man kan också sätta en varning när agenten går online, om man så vill. Men jag sätter det här värdet. Jag nöjer mig med att vi ska ha create alarm, create ticket och vi vill ha ett e-mail skickat till mig när de här maskinerna går offline inom efter 2 minuter. Så, det är uppsatt. Och kriterierna här som ni ser att vi har ju de 4 olika valen här uppe. Create alarm, create ticket, run script, email recipients. Som ni ser så har ni ju även den teckenbeskrivningen här. Så ni ser ju vilka typer av larm ni har satt. Alert, ticket och email i det här fallet. Bra. Vidare. Jag ska växla till arbetsstationsläget. Så. Vidare så har vi ju i listan Application Changes. Att bara slå på Application Changes rakt av kan bli ganska så mödosamt för er. Jag rekommenderar att ni testar det på en maskin först. Låt oss titta på den till exempel. Jag vill att vid nästa inventering av själva den här agenten, när nästa audit körs, så kommer vi ställa frågan, har någonting förändrats sen sist? Ja, det har tillkommit nya exe-filer på den här maskinen. Då vill jag att den ska larma och den ska e-maila mig när det sker. Så jag bockar helt enkelt i att jag vill att den ska larma när den nya applikationen installeras. Jag ignorerar om någonting plockas bort och kör apply på en enstaka maskin. Vad som händer nu är att minsta exe-fil som kommer in, det må vara vad som helst, kommer att larma. Det kan bli ganska mödosamt för om det blir för många förändringar. Så därför råder jag att testa på en maskin först. Vad man skapar istället är exclusions-listor. Så att ni kan exempelvis exkludera hela
Windows-katalogen exempelvis, likt detta. Och lägga till det på en maskin likt detta. Om ni väljer. Det här kan ni ju lära er med tiden vilka mappar som registrerar förändringar. Som exempelvis, varför jag tar bort Windows i det här fallet är att här lägger sig alla Windows-patchar. När man drar ner patcharna i Windows så kommer de lägga sig där och det kommer också registrera en förändring i applikation. Vilket det inte är, utan det är ju en patch vi pratar om där. Så fundera på listan där. Vi ska försöka ge lite tips och tricks framöver på vilka mappar som ni kan plocka bort. Vi går till hardware changes. Samma sak gäller här. Här kan man, vi fortsätter låta den här vara testpilot, den maskinen där. Samma sak gäller här. Här kan vi sätta larm på när någonting förändras i hårdvara sen senaste audit. Allt är baserat på audit, hur ofta man gör den här audit-funktionen. Som standard kan säga så är det ju en gång per dag som agenten själv lägger upp som ett jobb återkommande en gång per dag. Baserat på när agenten checkar in första gången. Så jag sätter ett larm på detta och e-mail till mig själv om att när en förändring i hårdvara sker på den här bärbara datorn där så får jag ett larm likt detta. Kanon! Low disk är det många som har frågat om vad för nytta man har med low disk i den här typen av larm. Och jag måste ärligt säga att den är inte bra. Den här är bara baserad på vad inventeringen säger oss. Och den är också baserad på alla diskar på maskinen. Framförallt på bärbara datorer så kan det bli ganska mycket problem. Om man råkar ha, låt oss säga, bärbara datorer med en installkatalog där operativet ligger för att snabbt återställa med F12-knappen exempelvis. Den är ju en NTFS-partition även den och den kommer att registreras som en full disk hela tiden. Så att jag rekommenderar inte att ni använder low disk i det här fallet utan jag tänker visa er low disk i monitor sets istället, vilket är effektivare. LANwatch ger er möjligheten att om ni har en maskin, en server förslagsvis hos en kund som har en LANwatch aktiv så kan ni här sätta upp alarm och e-mail till valfri e-mail givetvis som vanligt när en ny pryl dyker upp som den här burken har på LANwatch. De här jobbar ihop med under agent LANwatch. Som ni ser, om man går till Agent LANwatch så kan vi bara sätta en alert. Ser ni det? Där. Vi har ingen möjlighet att skapa ett ärende, en ticket på detta. Skillnaden i själva övervakningen i monitorn är att under monitor alerts och LANwatch så kan vi här även på den maskinen även lägga till att vi har, vill ha en ticket eventuellt. Så det är skillnaden mellan de här två olika funktionerna. Att här kan vi tvinga den att skapa en ticket också. Nu har jag fått det sagt i alla fall. För att jag kan inte förklara varför det är så rent grafiskt och funktionsmässigt. Det har jag ingen förklaring på. Vi kan sätta upp ett larm om man så vill när en agent procedures inte fungerar på en viss maskin. Kan vara värdefullt om man kör i framförallt i teststadiet på en ny procedure när man ska köra på många maskiner så kan man sätta upp den typ av loghistorik. Kanske inte nödvändigtvis ha den på ja, i full drift på en hel miljö utan i teststadiet kan vara vettigt. Vi får ju också den typen av statistik när man kör vanliga rapporter på ett visst värde i eventloggen. Agent Procedure Log. Så att den funktionen finns också. Vi har en möjlighet också att rapportera på en New Agent Installed. Det gör det möjligt för att basera på vilken machine group ni väljer. Så kan ni när en ny agent dyker upp där få en alert. Få en ticket. Och även ett e-mail om man så vill. Kanske till och med skjuta igång ett skript. På någon specifik maskin. Nästa grej jag ska visa är övervakning. Och det här är ju
faktiskt kopplats rent till Windows i det här fallet nu, så ni är medvetna om det. Vi har ju inte de här möjligheterna rakt av i Macintosh och Linux, utan det är Windows vi fokuserar på i det här fallet. När vi pratar om övervakning generellt i Windows så har vi fyra typer av instanser. Vi har counters, vi har services, processes och vi har SNMP givetvis också. Jag tänkte visa att under monitor, monitor lists, så får ni en klar bild på de olika typer av instanserna man har att övervaka på. Så tar man counters exempel, så ser man här att här har vi samtliga aktiva counters som finns på den här miljön, kassemiljön. Det är inte specifikt per agent, utan det här är på alla burkar som har registrerats med kassagenten någon gång i systemet. Den här listan kan bli väldigt lång som ni märker. Vi har tjänster. Samma sak där. Alla tjänster som finns registrerat på alla agenter i hela kassagmiljön. Så det kan bli en lång lista även här. Processes. Alla exekverbara filer som man vill antingen lägga till eller som själv har identifierats här. Kan man skapa egna processövervakningar? Vi har lagt upp ett par stycken test här. Man kan övervaka exempelvis Dropbox, Excel, Skype är typiskt som till exempel. Vad vi menar med processes är att det är någon process som är startad som inte är en tjänst. Alltså ett program helt enkelt. De har startat Skype, de har startat Word. Allt det här grupperas då snyggt också, att här kan man skapa egna group alarms. Ni kanske känner till det här tidigare, att när man tittar exempelvis på dashboard, jag kommer visa den senare, och när man tittar på, när man skapar monster, så kan man gruppera dem i olika typer av grupper. Det följer med ett helt gäng olika färdiga grupper i Kaseya, men här kan man skapa egna grupper. Och skapa egna grupper kan vara om man har en nischad bransch, man kanske jobbar inom ett CRM-system kanske. Det skulle kunna vara ett kassa. Ett kassasystem. POS-system brukar man förkorta det. Point of sales. Så att man kan skapa egna grupper. Så ni vet om. Och för att tänka på just den här counter som vi pratade om tidigare, att det kan bli väldigt långt. Jag rekommenderar verkligen att gör det med jämna mellanrum, att man gör en update list by scan. För vad som händer är att det kan hända att någonting nytt läggs till på respektive maskin som kanske inte har registrerats än. Så att jag kanske vill att alla de här maskinerna här nu ska min chans köra en scan och läsa av alla counters, services, processes som finns lokalt på den burken och rapportera in det i Kaseya. Så den åtgärden kan man göra till och från. Vi går vidare till monitor sets. Monitor sets är ju hjärtat i övervakningen när vi pratar om Windows-miljön framför allt. Här kan man ju skapa en struktur, och lite av det här har ni sett tidigare i Power Packet. Det finns ju lite där, och jag måste med handen på hjärtat säga att vi ska göra mer av det här givetvis än vad vi har nu. Vi fokuserar ju på basic saker som low disk, performance, processes och några tjänster i det här fallet. Tänkte visa hur en övervakningsrutin fungerar och hur man sätter upp den. För ni kan när som helst skapa en rutin på att övervaka exakt vad som helst. Så länge det finns en counter eller tjänst registrerad på den övervakningen. Jag klickar på monitor sets. Jag går in på Power Packet och väljer low disk 20% free on C på computers. Vi har tänkt till lite vad gäller indelningen av monitor sets. Vi har delat in det i computers och servers av en anledning i det här fallet. För att det har att göra lite mycket hur pass många larm man vill ha. Och vi delar in klasserna i computers och servers.
Vi förväntar oss kanske att man har en lägre toleransnivå mot servers och en högre toleransnivå mot computers. Och det återspeglar sig ganska bra i den här vyn vi har här på computers. För att tittar man på hur den här counten är sorterad nu, så ser vi att vi har en namnstandard på den. Vi har en beskrivning på den. Vi har en gruppering på den. Så att här är väldigt viktigt att när man skapar olika typer av övervakning, att man inte blandar ihop de olika grupperingarna. För att nu har vi fokus på low disk, och då är det low disk. Som ni ser så syns de här två sista vi skapar även här, POS och CRM. Väljer man någonting annat och blandar ihop både tjänster, counters och från olika håll, så kan det bli ganska rörigt. För då vet man inte vilken sortering larmet kommer in i. Vad man ska fokusera på för typ av larm. Så en tumregel kan vara att om ni är på low disk, håll till low disk. Här ser vi att vi har ett objekt som kan heta logical disk, och vi mäter av % free space och instansen C. Vi samlar information när vi har kommit till en collection threshold på 50%. Det betyder att vi samlar inte all information. Är det inte under 50% på disken, så kämpar vi inte med det, utan då låter vi det vara helt enkelt. Vi behöver inte samla massa information i onödan. När den passerar under 50%, då börjar vi samla på oss information som är värt besväret in till kassea. Vi har en sample interval på 3 timmar. Det betyder att det var tredje timme pushar information om det finns någon till kassea-servern från den här arbetsstationen. Och först när det är under 20% i det här fallet, då startar vi en process och är på väg att larma, men inte än. Vi väntar först en timme. Om inte det här har förändrats inom en timme, och att det fortfarande är 20% eller mindre, då larmar man. Och nu kommer det roliga här, i just den här indelningen i computers och servers, att när larmet har skett en gång, så pausar vi hela den larmstatistiken i 7 dagar. Och det är ju precis det jag pratade i början om, att vi vill inte att det ska komma för mycket larm helt i onödan. Så att ett larm räcker. Då har vi tagit notis på att det är låg disk. Det räcker i 7 dagar. För att vi har helt enkelt 7 dagar på oss att åtgärda problemet, kan man säga rent krasst. Hur ser det då ut när man tittar på just editorn? Så är det ju att man kan lägga till en ny counter. Ni kan lägga till en ny disk om ni så vill. Men ni kan också editera den befintliga som finns. Så vi väljer penna, papper, symbolen och kör edit. Här har vi klart och tydligt 7 steg vi pratar om, tror jag. Jag ska dubbelkolla sen när vi kommer fram. Sista. 7 steg. Vi har, i det här fallet så väljer vi counter logical disk. En counter som är på engelska. Jag rekommenderar att ni använder engelska namnen som finns tillgängliga. De är alltid universal. Windows har en förmåga att försvenska saker i all ära, men försök hålla till de engelska termerna som finns i listan. Och som ni ser så counters, det finns ett gäng. Och allt det här är insamlat från alla maskiner i hela kassean-miljön, så att det är inte specifikt för just den här maskinen att jag råkar ha det här countern specifikt på. Tänk på det. Logical disk, vi väljer % free space i det fallet. Vi väljer en instans. Vilken instans? Om det finns någon, vissa av dessa counters har ingen instans, att ni har tänka på det också. Men just den här free space har en instans, och det är ju vilken drive. Och även här gäller ju alla drivar, alla diskar som har identifierats över tid i kassea finns tillgängliga här. Jag väljer C. Och här mappar vi tillbaka till det vi pratade om förut med det här med low disk i alert-biten, att vi litar inte på inventeringen där, utan här specifierar vi diskarna exakt, vilka diskar vi ska övervaka. Är det arbetsstationer vi pratar om, så är det inte att rekommendera att köra total om man råkar ha den här distributionspartitionen där man ska
installera om sitt operativ exempelvis. Det är inte att rekommendera. Så fokusera på C i det fallet på den då. Ett namn på countern, namnstandard. Vi går vidare till steg 3. Här kan man ju välja hur den här collectorn ska agera. Och här kan vi agera, antingen kan vi köra att den samlar hela tiden och skickar iväg informationen konstant. Men jag har fokuserat på att köra 50% här. Så att när den är under 50% då börjar den samla på sig och har 3 timmars intervall när den skickar informationen till Kaseya. Den kommer skickas som en XML-fil, behandlas lokalt, behandlas i Kaseya. Så filen skickas som råtext ifrån Kaseya-agenten och behandlas i Kaseya-servern. Vi sätter en alarm operator. Det är först här det börjar hända saker. Det här är ju en collector. Här kan det ju liksom passera 50% och ingenting kommer hända. Det är först på nummer 4 här vi sätter upp ett regelverk för vad som ska hända när någonting passerar en viss tröskel. Vi har satt här att under 20% på alarm operator under 20% i mer än en timme, då händer det saker. Sen pausar vi larmet i 7 dagar. Och vi kan om vi vill på nivå 5 här på punkt 5 sätta ett larm. Ett larm att nu är det på väg att gå åt pipan. Men det är bara visuellt. Det kommer bara synas i den här dashboard. Jag kommer visa dashboard snart. Det kommer bara visas i dashboard. Vilket gör det ganska så tandlöst. Jag menar, man tittar inte i dashboarden hela dagarna, så att om det är en gul lampa där istället för röd, det spelar nog ingen större roll. Så där har vi satt 0 i det fallet, att vi har ingen warning threshold. Och vi kör ingen trending på disken. Trending skulle kunna vara att man samlar information, hur är disken för 14 dagar sedan gentemot vad vi tror disken kommer vara om 14 dagar framåt, baserat på hur disken har minskat i datamängd. Att göra så med diskar kan vara relativt farligt för att vi har ju användare där som kan både ladda ner och ta bort filer väldigt frekvent på diskar, så det blir lite svårt. Bra! Jag har gått igenom en counter-övervakning. Samma typ av värde, samma typ av funktion kan man även göra med både service checks och process status. Jag kan visa ett exempel på Dropbox på en process, att vi övervakar att processen Dropbox är igång. Har ni inte Dropbox tillgänglig så kan ni när som helst lägga till en ny process genom att trycka på add. Den behöver alltså inte registreras i den här update list by scan för att ni ska kunna lägga upp en ny process. Ni kan lägga upp en ny process när ni vill. Vi har också exempel på services. Samma sak där som i Windows Services. Man lägger till de Windows Services som har registrerats i Kaseya med Update List by Scan. Så de tjänster som finns tillgängliga är då tjänsterna som alla agenter tillsammans har samlat på sig. Inte en specifik agent. Okej. Okay. Det var Monitorsets. Och vad jag förmedlar där är ju att det är viktigt att tänka på det med rearm, att man inte sätter för snäva värden, för att ropa varje-funktionen blir lätt annars att man helt enkelt blir överdröst med larm som man inte kan ta hand om och till slut kanske bara ignorera dem. Jag vill visa en feature som heter System Check, och här har vi nytta av Kaseya-agenten på respektive maskin. Det kan vara en server, det kan vara en arbetsstation, spelar faktiskt ingen roll. Här kan vi faktiskt sätta upp en smart funktion att testa saker externt eller internt på bolaget som inte har en agent. Och som svarar på ping. Eller på någon annan typ av rutin man vill testa på. Jag tog ett exempel här för att visa vad jag menar. Att här har jag satt upp en ping-test på våran printer. Helt enkelt. Så att var 10:e minut testar jag att printen lever och svarar på ping.
Och gör den inte det så får vi både en larm, en ticket och att det mejlas att den inte är okej. Okay. Tittar ni på de olika som finns här så har ni ju DNS-test, vi har webbserver, vi har port connection. Port connection skulle kunna vara att man testar en FTP-sajt, att man port 21 funkar exempelvis och svarar. Att man testar en port 80, att den svarar exempelvis. Vi har även custom som gör det möjligt för att göra testskript som kanske till och med skrapar innehållet på en viss sida. Att vi nöjer oss inte med att port 80 är öppet. Vi kanske nöjer oss först när vi kan få en feedback tillbaka från webbservern att den faktiskt visar en viss textsträng på en webbsida. Då som först är vi nöjda. Den typen av rutin kan man sätta upp också. Det finns väldigt bra exempel på Kaseyas forum på de här grejerna faktiskt. Jag ska länka upp dem senare. Okej, resultatet av allt det här man gör då när man sätter upp de olika typer av övervakningar är ju att man får ju allt listat under en alarm summary. En alarm summary gör det möjligt för er att här är ju en snabb överblick över de larm som finns för tillfället och allt är ju baserat på den maskingrupp man finns på om man väljer och även vilken vy man har så att man kan filtrera på både arbetsstationen och server om man vill. Men en intressant sak är att titta på de olika larmen som finns under alarm summary. Det är ju vad händer med de här larmen. De kommer ju alltså ligga i open state tills de är closed. De kommer alltså inte stängas av sig självt, de här larmen. Så att om man har en low disk, som i det här fallet är typiskt exempel här på min Citrix-test som vi har, så ser vi att vi har low disk på den. Den kommer att vara alert eller open på low disk tills jag stänger den. Och om jag inte gör någonting med den här inom loppet av 3 dagar så kommer den larma igen. För då har den gått förbi den här rearm-proceduren att på servrarna har vi 3 dagars tolerans. Att först efter 3 dagar då startar eventsetet igen och sen startar den. Så att vad jag behöver göra här nu det är ju att helt enkelt välja den. Om jag inte vill åtgärda det här just nu och är att bara välja den och stänga den, köra closed, så försvinner den från listan. Men jag kan när som helst ändra min vy och titta på kanske de som är closed, så har vi dem istället. Och som ni ser så övervakar vi väldigt mycket. Vi sätter igång övervakning på patch management och allt möjligt, så man har den här loghistoriken. Fördelen att ha den här loghistoriken här, det är ju att också den går att rapportera på. Man kan rapportera på frekvensen av en viss typ av händelse. Man kan också redan här kanske direkt gå in på counters och välja de som är closed som är av typen alarm. Och till och med välja en textsträng inne i countern som är specifik för den. Ja, det är low disk. Precis. Och sista liksom slutklämmen med det här är ju att man binder upp den här typen av övervakning i en dashboard. En dashboard är ju en visuell överblick över de larm man har etablerat. Så klickar jag på min dashboard jag har här. Och som ni tittar på så Group Alarm Status är ju fully green nu på grund av att jag stängde ett larm som var kopplat till låg disk. Jag har haft en röd lampa här om jag inte hade stängt det larmet. Så den typen av larm kan man sätta upp. Och som ni ser så är ju de här olika Group Alarms, Columns som de heter, uppsatta här. Och de kan man även filtrera och ta bort, de man inte vill ha. Plus att ni kan lägga till de som vi skapade, POS, CRM exempelvis, egna definierade larmkolumner. Vad jag gick igenom idag är ju kanske skåpmat för en del av er, men det är ju det att
Om man börjar basic med övervakning och inte slår på fullt ut så kan man förfina den alltid. Men om man börjar fullt blås med allting, då blir det genast rätt jobbigt att hantera. Så att rekommendationen är slå på låg disk, CPU och sådana typer av larm som finns med i powerpacket exempelvis. Och ta nätta steg framåt. Det är väl budskapet. Så att vi går över till nästa sektion. Vi tar en liten snabb genomgång av powerpacket. Vad som har hänt nu, faktiskt precis igår, är att vi har fått en uppdatering på Adobe Reader. Och den finns tillgänglig på alla nordiska språken plus engelska i det här fallet. Och vad som skiljer sig nu då, vi kan ta svenska. Vad som skiljer sig är ju att det har kommit till en ny sån här MSP-fil kallas det för, den här patch-filen. Det är alltså en tredje fil som har kommit till, som laddas ner. Och jag har testkört den här skriptscenariet på dels en som hade 10.1 och 10.1.1 och även då lyft upp bägge dem till 10.1.2. Så att ni kan köra det här skriptet på i stort sett vilken maskin som helst, oberoende av vilken version de har i nuläget. Tänk på att jag har lagt in en paus bara så ni är medvetna om det, att på 120 sekunder mellan varje sån här uppdatering, för att den är ju en command line-driven process som inte går att mäta om den är färdig eller ej, så därför har jag lagt till 2 minuter extra paus innan den går vidare till nästa. Jag har också eller vi har också lagt till en funktion som jag vet ni kommer gilla. Ett exempel på en funktion snarare. Där man kan sätta upp dialoger med kunden. Ja, nej. Ni kan forma de här bäst ni vill. Ni får välja själva hur ni ska svara. Ni kan testköra det på en egen maskin så får ni se hur det reagerar när man trycker på de olika ja och nej. Så, och vi har också lagt till Citrix Receiver. Det var många som har frågat efter den tidigare och den är numera med och den är version 3.1, den senaste. Så den är bara att prova deploy också. Plus då givetvis att de här Firefox kommer ju med en ny version i veckan känns det som. Nu är de uppe i 9.01, också den senaste, så är vi tom. Det är det som har hänt i Powerpacket och det lär ju hända mer saker till nästa gång. Bara för att uppdatera med Flash Player också, att jag har lagt till här att numera i Flash Player så kör vi även en 32-64 bitars check så att ni får den rätt version av Flash på. Man får mer och mer gå över till att hålla sig till 32-64 för att ska hålla sig ajour med alla programmen. Bra. Det var väl det. Hoppas ni fick lite information om monitoring i alla fall. Jag gick inte igenom allt som ni märkte i monitoring. Det hinner man inte med på en sån här tid. Men jag gick igenom bas, agenthantering, bas, hur man sätter upp ett monitorsätt, bas, att skapa olika kolumner, om man så väljer vill ha egna och även en external check. Perfekt. Det var trevligt. Hoppas att alla har fått ut det de behöver av det här och vi återkommer om 2 veckor. Jag åker till USA nästa vecka för att träffa Kaseya och vi kommer diskutera Kaseya 6.3. Så jag har säkerligen mer information att ge när jag är tillbaka. Ha det bra allihopa. Tack, hej!